Fy fan vad det är hopplöst. Jag har en granne som står och tränar saxofon varenda jävla kväll. Det är så förbannat trist att lyssna på. Han brukar gå ut där utanför på gången som är utanför. Det är en sån där gång som ser ut som en balkong ungefär. Sådana lägen. Nu kommer han kommer in varenda kväll. Kommer han in och ska spela för mig, säger han. Kan du inte försvinna ut härifrån? Du! Du behöver inte gå så nära mig i alla fall. Det tycker jag. Vad fan, försvinn med din jävla saxofon. Han är så jävla dum. Sluta nu. Och så, jaha, nu ska han köra igång med den stora saxofonen här. Men du läckar bara fan. En sån jävla idiot. Jag är fan i den jävlen. Jag tror jag går och tar en pinsel på puppen. Då kan han få stå här och spela. Jävla idiot. Yeah.